Marcel och Bianca bråkar just nu med varandra på sociala medier. JLC har ett nytt hemligt projekt. Hej och välkommen tillbaks till lite mer skvaller på våran svenska YouTube-plattform. Jag är eran host Clue News och vi rör rakt in i dagens första nyhet. Alla i gruppen JLC har nu postat ett konstigt, hemligt Instagram-inlägg där det står 19-11-27. Man får ingen förklaring vad det här är för något. Är det någon docusåpa de ska göra? Är det en ny låt? Det väldigt många tror att det är en ny låt. Vi vet inte vad det är och jag har fått tag i Lukas. Han är beredd att ställa upp på en telefonintervju. Så jag tänker att vi tar och ringer upp honom och ser ifall vi kan få några svar på vad det här hemliga projektet kan vara. Tjena Lukas! Tjenare! Du, vi har ju snackat en gång tidigare. Är vi inne i det stadiet där jag kan kalla dig för Lulle nu eller? Nej, Lucky Boy kan du kalla mig. Okej. Lucky Boy, det är det. Alltså vi har alla smeknamn i våran grupp. Ja. Det är ju Jonas, Kalle Balle. Ja, det är Eddie Cash och så har vi Lucky Boy. Ja, men tjena, kul att du är med Lucky Boy. Ja, tack så mycket. Jag kollar ju själv på dig, Kuno, så jag tycker det är jäkligt bra du gör. Ja, tack så hemskt mycket. Jag kollar ju på er också. När man kollar på dig. Fan, vad kul. Men du, jag tänkte bara kolla en sak med dig. Det är så här att ni har ju postat något så här hemlighetsfullt Instagram-meddelande som det står 19-11-27 på. Just det. Är det någonting ni kan kommentera? Är det en ny låt? Är det en dokumentär? Vad är det som händer? Alltså grejen är väl så här att... oj, vänta lite. Den här lastbilen får köpa vi bara. 19-11-27, det är ju datum. Det är ju 27 november i år då. Och vi jobbar väl på ett projekt som har tagit lite mer tid. Men vi har inte sagt exakt vad det är, för nu teasar vi bara inför det här datumet då. Och just på datumet får man ju reda på allt då, ja, som kommer hända. Men folk har ju blivit vansinniga på mig och på Jonas och Karl, för vi har inte sagt någonting. Vi har inte sagt någonting till våra föräldrar än, så morsan är ju till och med förbannad på mig. Vi är väldigt... hemlighetsfulla, men som sagt om en vecka så vet ju alla liksom, så man får hålla ut lite bara. Ja, men absolut, men du kan inte ge någon liten ledtråd, är det något YouTube-baserat eller är det någonting utanför YouTube? Jag tänkte gjort det, men sen pratade jag med Jonas och Karl och då sa de, gör inte det. Så nej, jag kan fan göra det alltså. Jag kan väl säga så här, det är väl inget liknande vi har gjort innan, kanske man kan säga. Okej. Okay. Lite nytt. Så det är ingen ny musik då, med andra ord? Ja, jag försöker det här, Lukas. Jag försöker. Nej, jag får ett, majoriteten av gruppen har sagt att jag inte får nu, så då får jag hålla mig till det. Men som sagt, absolut. Vi ska kasta den 27 helt enkelt, så får ni allt svart på vitt där. Ja, men fan. Tack så hemskt mycket för att du ställde upp. Inga problem. Tack väl. Ja, och hör ni där ute, ha koll på deras Instagram. 2019, 11-27, så kommer de säkert meddela vart det är man hittar det här nya spännande projektet. Tack så hemskt mycket för att du ställde upp på den här intervjun, Lulleboy. Ha det gött nu, du. Vi hörs. Det gör vi. Ha det gött. Hälsa gruppen. Hej. Tja. Anjo släppte i dagarna en video där han visar upp att det är en viss person som sitter och hotar honom just nu. Och inte nog med att han hotar Anjo, den här personen nämner också mig i sina hot. Han menar på att vi inte förtjänar att få vara på sociala medier och manipulera kidsen som kollar på YouTube. Själv sitter den här killen med en bild på JC Buzz. Om han tycker att JC Buzz är så mycket bättre exempel på YouTube än vad vi andra är, det får stå för den här killen. Men i alla fall, den här killen väljer att skriva så här: vi har en deal, du bröt mot avtalet. Okej, okay, vilket jävla avtal har de haft med varandra? Hahaha, vi hade ingen deal, men när du skriver att jag gräver min egen grav, ska jag tolka det som ett mordhot? Har du aldrig hört metaforen eller?
Haha, jo då, men det gäller att vara tydlig när man kommunicerar med text. Vi är inte ute efter er, vi är ute efter era YouTube-kanaler. Bro, du kan få min YouTube-kanal helt gratis, det är bara ringa mig, den är bara gulmarkerad. Finns ingenting att tjäna på den här kanalen ändå. Okej, vad ska ni göra med dem sen då? Ladda upp vloggar. Anjo is on fire, man. Vi vill inte ha din YouTube-kanal med dina sorgliga 16 000 prenumeranter. Var det inte det ni sa precis, att ni inte var ute efter honom utan ni var ute efter våra YouTube-kanaler? Är de make sense? Vi är 20 kreatörer i samlad front för att stoppa ditt och Clueless inflytande på våran plattform. Och ännu en gång, du sitter här med en profilbild av JC Buzz och du vill stoppa vårat inflytande på YouTube. Vi tycker inte att du och Clue förtjänar att influera den nya generationen med era lögner med tanke på ert förflutna. Okej, den här killen fortsätter med att han ska höra av sig när han är på väg, för att han vill ge Anjo en ärlig chans. Vem fan vill höra av sig och ge någon en ärlig chans om man vill klippa någon? Jag vet inte, det makes sense. Det är tråkigt att små kids håller på så här, att föräldrar inte har bättre koll på barnen där ute. Det är såna här personer som inte behöver influeras runt våran generation helt enkelt. Vi går vidare och pratar om Hydra som nu har börjat scamma barn. Under en kortare period nu så har han börjat livestreama FIFA på sin kanal, och i sin senaste Q&A så berättar han också att han har spelat FIFA under en väldigt lång tid. Nu är det så att en följare faktiskt har kontaktat mig med lite bevis på att Hydra har scammat honom på FIFA Coins. För er som inte riktigt vet vad FIFA Coins är, så är det alltså ett mode i FIFA där man spelar Ultimate Team och där man helt enkelt öppnar packs för riktiga pengar för att ha chansen att tjäna låtsas pengar som man sedan kan köpa spelare med. Självklart finns det andra metoder för att tjäna coins i spel, eller typ som trading och sånt, men det är någonting som Hydra är alldeles för lat för att göra. Hydra kanske borde komma in på någon av mina Twitch livestreams där jag visar hur man faktiskt tradar och tjänar coins legit. Wow, där fick jag passa på att göra lite reklam till mig själv. Länk i beskrivningen till min Twitch-kanal. I alla fall, jag har varit i kontakt med en kille. Den här killen är 12 år och är ett jättestort fan av Hydra, så han har ju varit jätteglad att han har fått sitta och snacka lite med Hydra och sånt där. De har kommit överens om att den här 12-åriga killen ska få en shoutout i utbyte mot FIFA. Så den här killen har fört över coins till Hydra, men har sedan inte fått någon riktig shoutout. Vi tar och läser vad de har skrivit. Tja, exakt hur scamma Hydra dig? Ja, alltså jag skrev till Hydra och kom fram till att jag skulle få shoutout om han fick 50 000 FIFA coins. Båda gick med på det och jag började ge honom FIFA coins. Sedan ville jag att han skulle lägga ut en shoutout för att jag skulle fortsätta. Han la faktiskt ut en shoutout, men sen när jag var färdig efter typ 30 sekunder så tog han bort shoutouten. Jag har screenshot om du vill ha. Och tro mig, Clue News vill ha screenshots. Och som vi kan se här på bilden så har alltså Hydra lagt ut en Instagram story där han har skrivit någon som vill skicka över lite footcoins på PS4. Den här killen har då skrivit, jag vill, jag packade Ronaldo, så shoutout för 200k. Ja, absolut. Shoutout först. Okej då, du får max en minut att överföra. Ja, efter skolan. Skriver när jag har slutat. Yes. Jag är på väg hem nu, som 30 minuter. 50k snälla, du sa 200k. Ja, vet, men jag ångrat mig. Hahaha, okej, 100k, 50k. Okej, jag skriver spelaren och så vidare. Och här kan man tydligt se att han har skrivit vilken spelare den här personen ska köpa och lagt ut när kortet kommer försvinna från marknaden och så vidare. Och den här killen köper alltså det här kortet. Fick du pengarna? Yes, på första. Shoutout, sen kör jag resten. Ja, men kör resten direkt. Du får en minut på dig. Okej, så. Här har han alltså lagt ut en shoutout som ni kan se. Har nämnt dig i sin händelse, står det. Han hotar också med att han har en minut på sig att föra över alla de här coinsen. Den här killen skriver alltså att han håller på. Och då säger Hydra också att han kommer fixa en mycket större shoutout när han är helt klar. Den här killen skriver färdig. Och sen får han inte längre någon kontakt med Hydra. Och den här shoutouten som var uppe i ungefär 30 sekunder flög ner direkt. Nej Hydra, helt ärligt, jag omgör rätt. Den här killen som du utnyttjat för FIFA Coins är för det första bara 12 år, och för det andra är det olagligt att överföra FIFA Coins överhuvudtaget, så stop doing that shit! Du förstör för oss andra som spelar det här spelet legit. Vi går vidare och pratar om Carl Fredrik Alexander Rask som nu har fyllt 29 år. Så stort grattis till dig Alex. Och med hans födelsedag kom det också ett löfte om att han ska vlogga varje dag hela det här året, för att han sen ska kunna gå tillbaka och kolla hur hans liv var under den tiden han var 29 år. Så det ska bli spännande att se ifall han kan hålla det här löftet.
Hörni, jag måste bara stoppa nyheterna här och säga att Hey You-galan kommer att befinna sig i min hemmaborg, Göteborg. Och just nu så kan man gå in och rösta på de som ska bli nominerade. Och jag har aldrig vunnit någonting. Jag har aldrig gjort det. Och jag vill väldigt gärna vara med i den här tävlingen. Så om ni supportar mig får ni väldigt gärna gå in och rösta på mig i någon kategori där. Det hade uppskattats så sjukt jävla mycket. Det är dags för Clue News att ta hem någonting i de här jävla galerna. Och hörni, passa också på att rösta på Tarzan. För den här galan är egentligen en TikTok-gala. Och Tarzan, han borde fan vara årets nykomling när det kommer till TikTok. Det är bara att kolla hans statistik, man. Han tar över hela TikTok, så gå in här nedanför, rösta på mig och Tarzan i lite olika kategorier, så ses vi kanske på Hey You-galan i Göteborg. Vi går vidare och pratar om bråket mellan Bianca Ingrosso och Marcello. Marcello som alltså är högaktuell i årets Paradise Hotel. Bianca hoppade på honom på sociala medier i en podcast när hon fick frågan om vilken influencer hon skulle vilja avskeda. Enligt Nyheter 24 så sa hon så här: Marcello, alla dagar i veckan, vad gör du än som influencer? Och vad gör du i TV? Jag klarar inte av honom. Jag skiter i om han säger att det var klippt. Nej, nej, nej. Han har sån skev kvinnosyn. Han är så osäker och han är fucking manipulativ, säger Bianca och fortsätter: nu ska man inte gå personangrepp, men du är inte så jävla snygg. Och ta inte ditt utseende som att jag är snygg, jag kan göra vad som helst. Han är den mest omogna och osexiga killen jag hört talas om. Jag förstår inte hur han kan få mycket tjejer. Det är det sjukaste jag varit med om, avslutar hon. Marcello tar allt det här till i början med en klackspark och menar på att Bianca bara är sugen på honom. Marcello svarade att han misstänker att Bianca är lite småsugen på honom och att han minsann tror att hon skulle gilla honom om de träffades. Det la sig lite grann efter det här, men nu har det här kommit upp i hetluften igen, för att Bianca gästade över bordet tillsammans med Tom och Petter, och där väljer hon att droppa bomben igen. Jag skulle vilja åka in i Paradise Hotel för att höra allt som sägs bakom kulisserna, säger Bianca. Sen hade jag även velat åka dit för att slå sönder Marcello, så jag hade åkt dit bara för att strypa honom. Marcello tog inte lika lätt på det här och valde att posta det här på sin Instagram. Att lägga ut sånt här är så tråkigt, men är det okej att en viss Bianca återigen kastar skit på mig och hotar mig? Börjar typ tro att hon behöver hjälp på riktigt, för hur kan man hata en människa och kasta så mycket skit på någon som aldrig har gjort henne något? Absolut, alla får tycka och tänka som man vill, men att gå ut med att man skulle vilja slå eller strypa någon är väl inte okej. Jag undrar verkligen vad som hade hänt om det var jag som sa allt detta om henne. Hon verkar inte bry sig ett skit om att trycka ner andra, men så fort någon öppnar sig om henne blir det helt plötsligt tufft. En tjej som fått allt serverat. Marcello kommer tillbaks med en strike. Okej, vi får helt enkelt se om det här uppdagas, och i så fall kommer vi ta med dig i Clue News. Vi går vidare och pratar om Viva La Julian, som nu har valt att visa en helt annan sida på YouTube än den här mysiga farbron som alltid står och berättar spökhistorier. Han är nu riktigt jävla pissed off på kreatörer på YouTube, för det har kommit en ny lag där man inte längre får göra videos för barn. Man får alltså nu mera kryssa i att hela ens kanal innehåller content som inte är lämpligt för barn. Eller så kan man också markera separata videos att de här videoserna inte är lämpliga för barn. För om man inte gör det så kan man faktiskt bli stämd på 400 000 kronor per video. Inte per kanal utan per video. Man får alltså inte längre göra videos som riktar sig till barn under 13 år. Vill ni veta mer exakt vad det är man inte får göra på YouTube och vad det är man får göra, så länkar jag faktiskt Viva La Julians video här nedanför, för att han förklarar väldigt bra vad det är man får göra och vad man inte får göra för att ligga i farozonen helt enkelt. Men det är inte det vi riktigt ska snacka om idag, för det vi ska prata om är att Viva La Julian är riktigt pissed off på kreatörer på YouTube som väljer att tysta ner det här. Han menar på att han är den enda som faktiskt har gjort en video om det här. Men det han är mest arg för är att YouTubers inte kommer ut på videos och berättar för sina följare och för andra kreatörer på den här plattformen vad det är som håller på att hända. Det här kan faktiskt förstöra för hela YouTube, och det här kan vara väldigt farligt för oss svenska kreatörer. För det finns inga som tjänar över 400, alltså det är Therese Lindgren kanske som tjänar de summorna. Resten av oss tjänar inte de summorna på YouTube. Så att få ett skadestånd på 400 000 för en video,
Till mitt försvar så kan jag bara säga att jag har inte rapporterat någonting om det här än, för att jag inte har haft tillräckligt med information. Jag har inte riktigt vetat vad det är som 100% håller på att ske. Man har hört lite rykten, jag har läst på en del olika Google-sidor, men har inte riktigt fattat hela konceptet. Och om jag ska vara helt ärlig, så än idag fattar jag inte hela konceptet. Jag har ringt olika managementbolag och frågat, kan jag göra mina FIFA-videos? För att mina FIFA-videos på min FIFA-kanal är ju riktat mot barn. Jag tror inte det är jättemånga vuxna som sitter och kollar på när jag sitter och spelar FIFA. Så att man blir ju lite orolig här, men som sagt, jag har fortfarande inte den korrekta informationen. Jag vet inte vad jag ska kunna säga för att ni ska få en korrekt bild. Så att jag tycker att så länge tills vi helt enkelt får mer kött på benen, så kan ni gå in på Viva La Julians kanal och kolla på det han lägger fram som bevis för vad det är som håller på att hända just nu med YouTube. I alla fall, det här var allt för dagens nyheter. Jag hoppas ändå ni har uppskattat nyheterna. Om ni har gjort det får ni väldigt gärna prenumerera på kanalen, så ni inte missar vad det är som händer på vårt svenska YouTube-community. Lämna också en like efter det uppskattas otroligt mycket. Kommentera om det är någonting jag missat i dagens nyheter, så ses vi i nästa video. Tja!